taxi Billingaryd. Billingaryd nästa. Thank you.
bästa.
nu mot Stockholm, inte city, utan till 15 och ja, Malmö. Och han skriver samtidigt nu. X2an. Ja, Jönköping. Ja, och har vi sen Hultsfred och Oskarshamn, 15.20. AB. Det blir jag att det inte är. Sen har du Åseda också, va? 1A. Suveränt. Jag tog över rätt tid och jag kommer in på nian. Det är fint. Tack till för nu. Hej. Ska på här också. Bra, tack.
innan ni springer upp tåget vill jag att ni ska ta det försiktigt. Det är långt avstånd mellan fotsteg och plattform. Så ta det försiktigt när ni stiger av tåget. Tack för att ni åkte med höglandsbilen och välkomna åter.